Om kvällens kärleksspelare vinner kärleksresan, Frank och Katarina. Applåder! Hade ni roligt? Vi har haft väldigt helt kul. Underbart. Jag har varit sådär tjatig, Frank. Jag vet många discjockeys går på och babblar om beats per minute hela kvällarna. Och vet du Whitney Houston? 108 och sånt där. Jag trodde han skulle vara det, men han var riktigt söt och rar, tycker jag. Han var söt och rar! Ja, visst är det gulligt, publiken! Det är jättegulligt. Hoppas ni hade känner man ordentligt. Vi får se hur bra nu! Frank och Katarinas del börjar allvarligt här, så att säga. Men inte för allvarligt, för allting är på skoj. Det hela är en lek! Ja! Ja! Hur mycket tror du att han väger? Är det 75 kilo, under 75 kilo eller över 75 kilo? Du ska svara. Jaha, han väger 75. Jag väger exakt 75. Vad tycker hon är det mest sexiga hos en man? Hans händer, hans ögon eller hans stjärt? Vad tycker hon är det mest sexiga? Vad är det? Ögon. Nej, det är händerna, tyvärr. Tror du att han brukar bada eller duscha innan han går och lägger sig? Brukar du det, Frank? Gör han det? Ja. Ja, han gör det. Frank är renligheten själv. 2-1 hittills. Tror du att hon ser vissa möjligheter i dig? Ser du vissa möjligheter i Frank? Skriv. Vänta lite. Tror du det? Ja, definitivt. Definitivt. Vad då för möjligheter? Ja, han är ju bra på att städa. Han är bra på att städa. Det är en möjlighet att äntligen för en gång i sitt liv få rent hemma. Han stannar för rött ljus och en annan bil kör upp vid sidan av honom och gasar för att utmana honom. Vad gör han? Struntar utmaningen, antar utmaningen eller antar utmaningen bara om det är en tjej i hans bil? Ska vi se. Vad gör han? Ja, han har ju inget körkort. Men i så fall skulle han nog strunta utmaningen, tror jag, för att han är reko. Frank är inte den typen av kille som vill briljera och köra fort, inte. Nej, men vänta tills du får körkort, Frank. Det kommer. Vad tror du hon skulle föredra? Ett läckert hus eller en läcker våning? Skriver du vad du föredrar? Vad blir det? Ett läckert hus. Ett läckert hus. Jag klarade mycket bra. 5 rätt hittills. Ett läckert hus, det är mycket trädgård också. Det är du som får klippa den, förmodligen, ja. Frank. Det gör men han så, säkert. Så är det, så är det, så är det. Om de vinner kärleksresan, vart går den då? Larsenresor bjuder er ner till Rhodos, ön som har allt. Här kan ni njuta av sol, bad och mycket annat skoj. Avnjut en romantisk middag eller en solnedgång bara för er två. Sköna, soliga råd och så. Ja, det är väl härligt. Frank och Katarina, 5 rätt hade ni. Ni får 5 sekunder för varje rätt, det vill säga 25 sekunder att försöka hitta kärleksresan. Men, ni vet att risken är också väldigt, väldigt stor. För det brustna hjärtat. Oh. Vi vill inte att ni får det brustna hjärtat, naturligtvis. Naturligtvis. Vem är vi ska skjuta? Katarina. Jag kan börja. Du ska börja. Ska du turas om? Nah, vi. Hon jag, skjuter jag och så hänger jag. Hon skjuter och du ger goda råd. Ja. Det är jättebra. 25 sekunder, skjuter första skottet, börjar där. Spirit AB kommer Ultra Slim, friskvårdsmaskinen. Unna dig själv och din vän ett friskare och smalare liv. Jag säger ingenting, så har jag ingenting sagt.
Ja, står och väntar här på att Agneta ska vara elak mot mig. Hon brukar vara det när vi får upp ultraslim av någon anledning. 20 sekunder kvar. Där. Konica Big Mini från Expert. Världens minsta helautomatiska kompaktkamera som hjälper er att minnas de lyckliga stunderna. Och ännu en gång, det är en fantastisk kamera. Man kan bara använda den när det är lyckliga stunder. Mm. Det fungerar inte när det är olika. 18 sekunder, där. Slösa med gåvorna till din älskade. Smycken i guld och silver eller kanske en klocka. Presentkortet kommer från Guldmagasinet. Äkta guld, äkta guld. Känns det bra det? Det känns bra. Ja. Det känns jättebra. Då har ni 14 sekunder och ni har 2 skott kvar. Där. Det är här i TV4. Just det. Hej då! Hej då! Hej då!